Ja, då är det första dagen på VM World som har 11 000 besökare, varav 1 000 ifrån Norden. Och här bredvid oss så står då Anna Maria Löfvenberg, partnerchef Norden, och Kristine Dahl Steidel som är Nordenchef VMware. Välkomna. Tack så mycket. Vi lyssnade på Pat Gelsinger i keynote. Vad tar du med dig, Kristine? Ja, alltså jag tycker det var en fantastisk keynote, men det är tre ting som jag speciellt vill ta med som är de bästa nyheterna från årets VM World. Och det första är det vi gör in Digital Workspace, alltså hur vi kan leverera nya, bättre brukarupplevelser till våra kunder. Det andra är App Defense, och hur vi kan säkra infrastrukturen på en mycket bättre måte än för. Och det tredje är hur vi kan ta existerande lösningar ut i skyen. Och Anna-Maria, vilken reaktion är det från kunder? Ja, nu har jag inte hunnit prata med alla än, inte alla tusen, men alltså man ser ju entusiasmen och att folk vill ta sig vidare på den här resan på många olika områden, och alla gör ju inte allt samtidigt. Någon börjar med de användarna som Kristine började med att prata om, någon tittar mer på säkerhet och några går mer emot det här Software Defined Data Center. Kristine, vilket av de tre områdena som du nämnde precis, vad skulle du säga själv att du brinner mest för? Well, det är klart det här med molntjänster, med cloud och hur vi kan utnyttja de nya möjligheterna som skyen gör. Det är klart det är ett aktuellt tema som jag brinner för och som jag snackar med väldigt många av våra kunder om. Men det är då att finna lösningen mellan att beskytta de investeringar man redan har gjort på datacentret och kunna benytta samma management och säkerhet också i en molntjänste. Och där är det vi har en lösning som är helt unik och som vi har stor intresse för bland våra kunder. Mm. Och vi ser ju också här att vi hade en mängd partner uppe på scen, både IBM, vi pratar om Amazon och så vidare. Och även i alla områden så är vi jobbar väldigt starkt med hela partnerekosystemet i hela IT-branschen. Så vi ska alla med här. Mm. Avslutningsvis, hur är det med säkerheten för de nordiska kunderna? Ja, det är ju superviktigt för alla och hela Europa med GDPR som nu kommer. Och vi ser att en del kunder tittar på det redan nu, men alla är på väg och måste ta ett nytt grepp kring säkerhet. Så med vår lansering av App Defense så finns det ännu mer möjligheter, och vi ser att några sektorer är lite tidigare, som publika sektorn och healthcare till exempel. Bra, tack så mycket. Tack så mycket.